Ett Learning Lab är en arena för lärande, kreativitet och hälsa och består egentligen av tre saker. Dels den fysiska miljön, men också ett tjänsteerbjudande och själva communityn kring Learning Lab. Learning Lab som vi ser det innehåller en studio, ett klipprum och en makerspace. Och de olika miljöerna har olika funktioner. Studion till exempel, det är det större rummet med möjligheter att ställa om helt från ljud till ljus till miljö, inredning. Klipprummet är en mer traditionell miljö men ändå med möjlighet till större fokusarbete. Och sen har du Makerspace som ligger lite vid sidan av, som har ett liv långt in i Learning Lab men också lite för sig självt beroende på vem som är där. Ja, men området lärandemiljö är ju inne i en utvecklingsfas både när det gäller pedagogik men också digitalisering. Så vi på Akademiska Hus vill lära mer om detta. Vi vill vara en kompetent och innovativ partner till våra kunder. Så därför vill vi kunna erbjuda ett Learning Lab för att helt enkelt kunna evidensbasera och lära mer. Det är en bred målgrupp. Vi ser att akademi har visat stort intresse för det här, inom pedagogik särskilt. Vi ser ju också att företag i området kommer att kunna ha nytta av den här miljön och testa samarbetspartners, innovationspartners och givetvis andra företag som skulle vilja testa göra workshops eller utbildningssituationer på helt nya sätt. Mm, och vi vänder oss faktiskt också till våra blivande studenter och inom grundskola och gymnasieskola. Ja, syftet med ett Learning Lab är ju att kunna erbjuda en miljö som man kanske inte har i sin vardag idag. Vi kommer att ha möjligheter att med hjälp av ljus- och ljuddesign sätta scenen för en specifik aktivitet för att kunna studera hur den fysiska miljön påverkar lärandet.